Ja, beklagar det här lilla fladdret. Jag jobbar alltså som konsult inom interpretation. Och utan att definiera det mer så vill jag säga att jag främst jobbar inom utställningar. Jag jobbar alltså främst i museer och konsthallar, science centers, men också naturrum, vetenskapscentra och egentligen alla platser dit folk söker sig på rekreationsbasis för att lära sig saker eller uppleva saker. Och för att få lite förstörelse, informella lärande och upplevelsemiljöer. Jag säljer också ett guidesystem, audioguidesystem, som finns på en del av naturrummen i Sverige. Här är från Kosterhavets naturrum. Jag jobbar också en hel del med besökarstudier för de här miljöerna jag just nämnde. Det här är från Stockholm. Där gjorde jag en undersökning om digital skyltning utomhus och turistappar på de här olika holmarna eller malmarna i Stockholm i somras. Jag intervjuade bland annat ett 80-tal turister. Dessutom så driver jag sedan 2006 bloggen Museiteknik, som kanske en del av er har sett. Jag skriver om tekniken om interpretation i första hand. Är det någon som kan fundera på vad är det här, vad kan det här vara för någonting? Är det någon som har några förslag? Tiden som går, ja, men det är ganska bra. Några fler förslag? Appar. Mycket bra, mycket nära. Ja. Det är alltså en mobiltelefon vi tittar på här. Det som vi tidigare behövde massa prylar för att göra kan man nu göra i en och samma lilla pryl. Man kan spela musik, man kan skriva saker, man kan hitta kartan, man kan ta tiden, man kan räkna ut saker, spela spel. Det är otroligt fascinerande vad den här tekniska utvecklingen har gett oss i form av smartphones, surfplattor och liknande. Och det är väl också rättvist att säga att egentligen är ju en mobiltelefon idag egentligen en dator på fickan. Den har samma kapacitet och möjlighet som en vanlig bordsdator hade för ett par år sedan. Och jag tror att detta är skälet till att många av de här naturprojekten som vi då fick en fin introduktion till av Per här just använder och utnyttjar de trådlösa teknikerna. För att när vi pratar obemannade platser så ger de här nya teknikerna som vi har med oss en chans att förmedla information på olika sätt. Här ser vi då även arbete i skolan med naturbesök. Vi är några pojkar som tittar på någon QR-kodskylt. Det har ni väl sett kanske och använt själva. Den här har jag ibland så att jag inte ska sväva iväg för mycket, att jag vet vad vi pratar om. Jag tänkte att jag ska ge lite bilder. Det jag pratar om idag överlappar delvis det Per tog upp, tror jag. Men jag ska också säga att jag har ju främst min bakgrund inom ny teknik och museer. Så att det blir en hel museerrelaterade bilder. Men det går ju att tillämpa även på naturvägledning. Och jag vill bara ge en liten bild av vad som har hänt. Vi ser här typiska platser där man kan gå och se granna saker från förr. Och tjusiga bilar, båtar och tavlor och annat. Men det har hänt någonting med de här miljöerna. De har på något sätt genomgått en successiv transformation de senaste, jag skulle vilja säga, senaste 20-30 åren. Och vi ser alltså ett högre grad av ny kommunikation i de här miljöerna. Där vi går från föremål till människor. Från information till berättelser. Från statiska föremål till dynamiska medier. Vi kan se rörliga filmer och liknande. Vi kan ha bärbara tekniker. Från att ta tid att bara titta på saker i utställningen så är vi mera också deltagare. Vi aktiveras i de här nya inslagen. Och vi får information för fler sinnen. Eller vi kan engagera oss med fler sinnen i det som presenteras, kommuniceras. Och den digitala utvecklingen är ju en stor del i detta. Jag vet inte om vi kan få internet att funka här. Jag fick inte riktigt till det här klippet. Men det här är en liten film vi ska titta på från Sheffield i Storbritannien. Ska vi sätta igång nu? Ett exempel på att använda berättarformat med ny teknik i en utomhusmiljö som var lite roligt att titta på. Men det kommer att finnas en länk till den i min presentation sen som jag distribuerar. Ja, vad var vi? Det här med den digitala tekniken som vi försöker få till här nu. Den är alltså del av en större förändring i samhället. En digitalisering av samhället. Här är ett exempel. Vi ser statliga försäkringskassan finns på Facebook. Det är nyckelbegrepp här som handlar om att samhällets information digitaliseras.
Vi skickar inte längre brev utan vi skickar e-post eller sms. Virtualisering, istället för att gå till affären och shoppa så sitter vi framför en skärm och klickar på de matvaror vi vill ha. Eller klädvaror eller vad det kan vara. Vi har också en robotisering som en del pratar om. Det vill säga att saker med viss konstgjord intelligens kan utföra sysslor som tidigare människor gjorde. Det har vi haft länge i industrin, men nu kommer de in i äldrevård till exempel och ska kunna sköta om vissa hushållssysslor och liknande. Det här innebär förstås möjligheter och utmaningar för alla som är intresserade av de här frågorna. Och specifikt vi som jobbar med förmedling. Och jag tänkte bara ge en liten kort bild här av vad som har liksom skett den senaste tiden på det här området. Återigen med exempel från utställningar. Men vi såg ju tyvärr inte klippet från den här killen som gick i parken med sin bärbara bok där som startar upp ljudsekvenser. Men vi kan försöka visa det senare. Ja, det kan vi göra. Absolut. I slutet. Vi ser alltså de här typiska stationerna som finns i utställningar med olika digitala terminaler där man via pekskärmar och grafiska gränssnitt kan få information om olika slag. Och det här är alltså ett exempel på en så kallad multitouchskärm som inte längre bara är för en person i taget som står och trycker utan då kan fler personer stå och undersöka inom. Där själva skärmdelen är på ovansidan och apparaturen är inuti i höljet. Va? Och utvecklingen här... Ja, visst. Jajamän. Ja, just den här är ett amerikanskt företag som har utvecklat för museer och utställare. Men annars så finns de ju som kommersiella produkter man kan köpa också. Och vissa företag utvecklar dem. Är det Ja, det är ett amerikanskt företag. De var pionjärer på det området när det gällde att utveckla applikationer för utställare och kulturorganisationer. Och de jobbar med öppen källkod, vilket är väldigt trevligt. Det är fri, kostnadsfri. Tillämpning. Jag kommer att ta upp det lite senare. Ställ gärna frågor som sagt. Jag kör lite tekniksnack här nu. Vad som hänger ihop med den här utvecklingen är att skärmarna, ni kommer ihåg ett tag så var det här tv-formatet 4:3. Nu pratar man om 16:9, widescreen, bioformat, storformat. Utvecklingen har gjort att vi har fått skärmar som inte avger värme längre. De har så pass starkt tryck i bild att man kan använda dem utomhus. Ja, det här är en spännande utveckling. Och innehåll kommer via nätverk, det vill säga via nätet och internet. Här är ett exempel från Haltia tror jag, i Finland. Digital skyltning kallas det numera, det här digital signage, där man kan uppdatera innehållet i miljöer, utställningar på platser på distans genom olika verktyg. Och den här grafiska informationen blir då lämnar de här små skärmarna och kommer upp i rummet och även i miljöer på helt nya sätt. Och besökare kan interagera med innehåll. Och ni har ju sett ett litet exempel på virtual reality i Gamla Uppsala. Det här är en lite större installation där man då går in i ett rum med ungefär en sån här fjärrkontroll. Och kan då navigera runt i en tredimensionell bild. Och det här hänger samman också med att en utveckling har skett mot en digital scenografi. Är det någon som kan ha någon idé om vad det kan handla om? Är det någon som är scenograf här? Ingen jobbar med scenografi. Alltså att man utnyttjar ny teknik för att styra även hur interiörer uppfattas. Ljud, ljus, bild. Man kan skapa atmosfär och man kan berätta. Det är ett exempel från ett flamenco-museum i Spanien som då istället för att bara visa föremål vill berätta vad faktiskt dansen berättar genom att visa dans som en del av berättelsen. Återigen Haltia. Här visas naturen i Finland på virtuell väg. Med ljud och ljus och härliga stora projektioner. Man kan också diskutera om ja, hur påverkar detta hur vi uppfattar naturen. I Finland, Haltia. Heter det Haltia? Ja. En väldigt tjusig skapelse. Har ni chans att åka dit så ta ett besök där. Men det som också är intressant är att jag har pratat om de här stora ytorna, att vi nu har större skärmar och större möjlighet att skapa rum. Samtidigt så sker en miniatyrisering av teknik. Den blir mindre och mindre. Vi har då de här bärbara skärmarna börjat användas som pekskärmar i utställningar och i miljöer. Jag har säkert sett i butiker och liknande. Små surfplattor. Här är också tekniken som är bakom. Till höger till exempel vad som kallas för datorpinne.
Det är en hel dator på en liten sån här minnespinne liknande. Lika stor som den här i princip. Så man kopplar in en skärm och så har man en dator med internet och allting. Vi har inkortsdatorer. Spännande utveckling. Det är gamla tekniker från Olivetti i Italien som började ta isär gamla kopieringsapparater och började experimentera och fick ihop små datorer som kan göra vad en normal dator kan göra idag. Vi kan surfa på nätet, vi kan se på storbildsskärm och vi kan programmera dem och göra interaktiva presentationer om man är lite slängd åt det hållet. De kostar ungefär 700 kronor, 900. Mediaspelare känner ni kanske igen. Det finns i flera miljöer. Fördelen med dem är att förr hade vi CD-spelare, vi hade VHS-er, jättehärliga grejer, men de slits ju, de går sönder i mekaniska delar. Här finns inga rörliga delar i de här, utan det är helt baserat på minneskretsar, vilket gör att slitaget blir i princip noll. Också intressant och inte dyrt. Ja, vad ligger framför oss? Det spekulerar man ju hela tiden när det gäller teknik. Det är som Per sa, man blir väldigt lockad av teknik och man ser genast möjligheter. Vi tror att framtiden blir från datorer till föremål. Att tekniken vi ser i pekskärmar kryper in i kläder, in i saker, in i hus, i bilar. Till och med i proteser på kroppen. Det vill säga att man ska kunna tala om att en person har feber via klädesplagget. Eller är hungrig. Eller något. Det är väl en, eller vad är det för något? Är det tandborstar? Eller? Ja. Alltså att man kan använda tekniken i nya ytor. Och det här kanske ni också sett tidigare. Vi såg lite exempel på i Pers presentation. Det här är vad aviseras som årets julklapp förra året. VR-glasögon. Hur många har spelat sån här VR någon gång? Med spel? Några stycken. Den har ju fått en renässans, den här tekniken. Tidigare var ju VR. Jag besökte tidigare på 2000-talet den stora VR-kuben på KTH i Stockholm. Det var väldigt stor teknik. Jättemycket kablar. Man såg ut som en skalbagge. Man hade hjälmar. Men nu är det mycket smäckrare. Tack vare just den mobila och de här småkretsarna. Men precis när den här kampanjen kom så kom Naturskyddsföreningen här med en ganska kul annons som tyckte att årets julklapp var ju faktiskt natural reality. Och jag tyckte det var väldigt snyggt. Och de fick uppmärksamhet i tidningar och media och i sociala medier. Jag tycker de har en poäng faktiskt. Det ligger en fin film på nätet, på YouTube, man kan kolla. Ja, just det. De har någon slags aktörer som går omkring och upptäcker natur. Natural reality. Och den här tycker jag också om. There's no app for this. Alltså, vi pratar om vad det är för upplevelser vi förmedlar egentligen. Va? Ska vi bygga in oss i tekniken eller ska vi komma ihåg att vi är levande varelser också? Som vill kommunicera med levande ting. Tycker det är lite roligt. Ja, det blir lite då. Följer upp lite vad Per pratade om. Alltså, det är lätt nu att svissa iväg här och imponeras av den nya tekniken. Vilken lösning är då bäst i vårt projekt, mitt projekt, ert projekt? Ja, det finns ju många vägar man ska gå där. Men det man ska komma ihåg är att spetstekniska lösningar är ju inte alltid robusta. Det betyder så att de håller eller att de kan drifta och gå som de ska. Många av de här nya teknikerna kommer ju fulla av barnsjukdomar, buggar, de krånglar. Och det är jobbigt när vi då ska lita på tekniken och installera det i våra utställningar, i våra naturrum eller var vi nu befinner oss. Grejerna ska ju funka när det kommer hit besökare. Det ska inte vara saker som är paj. Sen jobbar vi inom ett område som inte är så att säga jätterikt. Vi har inte obegränsade resurser. Det finns vissa kostnader med teknik. Det är också så att det finns en risk att man spenderar pengar på fel sak om man väljer tekniken först. Då kan det bli en lösning som inte är tillämpbar för det man egentligen vill kommunicera. Och det är ju ganska jobbigt med tanke på att man har kanske begränsade medel. Just kring millenniet så var det många som lanserade nya tekniska lösningar i utställningssammanhang och upptäckte bara efter ett par, tre år att de här grejerna gick inte uppgradera eller använda eller fungera. Eller man var liksom beroende av teknik på ett negativt sätt. Och det var någon dansk rapport som skrev om digitala kyrkogårdar. Jag tycker det är ett ganska bra uttryck. Och det är tragiskt. Något som man sällan diskuterar också när man vurmas och fascineras av ny teknik är att grejerna ska faktiskt också driftas, underhållas, uppdateras. Det är inte alltid man pratar om det när man
tjusas av tekniken. Här är en bild på en tråkig grej. Den är med här för att det är så här att om man väljer att satsa all kommunikation på ett medium och den är trasig, så får man ett litet svårt resultat för besökarna. Det gjorts undersökningar i USA och Kanada som säger att om 10% av grejer inte fungerar i en utställning, så tycker besökarna att 100% är trasigt. Och det gör man för att man provar två ställen och säger man, vi ger upp. Naturligt. Tråkigt. Och det är ju synd om vi bara lägger saker i det digitala och glömmer av. Och här var jag så glad när Per nämnde slutet av rapporten här, som man tog upp att CNV gärna lyfter fram behov av planering, och jag är böjd att hålla med. Jag pratar alltid med kunder om behovet att planera, och när ni ska planera teknik så ska jag planera utifrån besökarnas upplevelse. Vad är det här det handlar om? Och då brukar jag ta upp mina 5 V som jag gärna diskuterar utifrån, och det är då vad, vem, vilket, vilka och varför. Jag ska gå igenom dem nu, tänkte jag lite kort. Det här är frågor som man kan resonera kring, nämligen 1. Vad ska kommuniceras? Vad är ämnet? Vad är det vi vill säga? Vad är innehåll? Vad är materialet? Vad ska det handla om? Det är det första. Det här behöver man inte ta just i den här ordningen, men jag har dem i den här ordningen på skärmen. Vem eller vilka är målgrupp för vår kommunikation? Vem är berörd av ämnet som vi vill prata om? Och vem skulle kunna vinna på att bli mer berörd? Det vill säga, finns det någon som vi skulle kunna, så att säga, aktivt jobba mot? Vilka sätt ska innehållet kommunicera på? Och då pratar vi om vad det är för tilltal. Är det ett spel vi gör, eller är det en guidad visning, eller är det en webbplats, eller en utställning? Eller? Och vad vill vi att våra besökare ska känna och ta med sig därifrån? Vad ska de få kontakt med genom att de faktiskt är här? Ni kommer att få de här på bild så sedan från CNV och Per. Men skriv gärna ändå. Den fjärde punkten är då lite vad vi pratar om idag. Tekniken, medierna. Vilka slags medier kan stödja den kommunikation, den målgrupp och det tilltal vi väljer på bästa sätt? Och det kanske är så att det inte alls är det digitala som är relevant när vi har, så att säga, identifierat de 3 föregående. Och det här är viktigt att komma ihåg. Och här har jag skrivit någonting inom parentes, det står redundans. Känner ni till det begreppet? Alltså det kan handla om att vi behöver tänka på de olika upplevelser- och lärostilarna hos våra besökare. Vi lär på olika sätt. En del vill se saker, en del vill göra saker. En del vill läsa saker, en del vill gå runt. Det betyder att vi kan inte satsa allting på ett medie. Utan vi behöver kanske skyltning, pappersfolder, digitala grejer, hands-on-stationer. Och alla de ska behandla det vi vill kommunicera, så att alla besökarna får med sig nyckelbudskapen i det som ni vill säga. Så berätta inte bara om grodor i den här mojängen, utan gör det även i foldern, så att besökarna har chans att fånga upp på olika sätt. Och här är egentligen min sista favoritfråga. Varför är det viktigt att kommunicera det vi vill kommunicera? Och det handlar om relevansen i det vi väljer att. Alltså besvarar vi en massa frågor som ingen har ställt, då är det ju liksom kanske ingen som är så intresserad att ta del av det heller. Utan det här har också att göra med att man behöver engagera och fråga representanter ur målgruppen i det man vill göra, så att man får med sig frågorna som är relevanta för målgrupperna man vill kommunicera med. Känner ni igen dem här? Har ni funnit på liknande tidigare? En liten pausbild här. Jag fick lust att lägga till en sjätte. Jaha, okej. Okay. Härligt. Vilken risk finns det att du distraherar? Och det är väl egentligen att vända på den fjärde. Du hade väl lämnat tillbaka till den fjärde. Om man tänker utifrån den negativa påverkan man har av det man gör. En skjutning, en app eller vad det är. Risken att du distraherar så mycket från upplevelsen. Och det är ju ingenting nytt idag när vi har teknik, utan det gäller lika mycket när vi skyltar. Ja. En vanlig skylt som tar mer ansträngning från besökaren än vad den bör. Mm. Den gör ju att vi inte kan uppleva det vi egentligen borde se. Ta
tar för mycket fokus i fram där. Ja. Det är alldeles riktigt. Om vi sätter en 50, om man inte ser det som en vändning av den här grejen. Det är jättestor risk att det, vad än vi har för medier, om det så är en naturguide som pratar för mycket eller om det är en skylt med text som är för svårtydbar. Ja. Eller det är en app som gör att du inte varken har tid eller uppmärksamhet, ja, att se det som finns i naturen. Alldeles riktigt, alldeles riktigt. Folk är ju såna, är ju såna att de helst så att säga går in i någonting och bara tar för sig av det som finns. Är det för mycket förberedelse eller för mycket krav i det man ska göra, så börjar det ta emot, och då riskerar man den här distraktionen också, från att man kommer bort från det man egentligen var där för att, så att säga, titta på eller göra. Vad ville du säga? Och det kan vara suddigt ljus. Så någonting, scenografi, alltså, det är ju inte en scen du ska gå upp på. Du ska ju vara i scenen och bo där på något sätt. Det är ett hem som ska belysas. Inte en åskådningsplats. Ja, det är bara något jag tänker på i samband med de här skärmarna. Precis, och där är väl också en risk då att man så att säga flyger iväg eventuellt och satsar för mycket på den digitala, alltså digitala scenografin, och gör åskådarna till någon slags aktörer nästan på en scen, istället för att vi låter oss upptäcka och känna in. Det blir liksom en fel atmosfär för att göra de här djupdykningarna, och då kan det störa och man blir trött eller man förstår inte ljus och växlingar och bilder. Det kan skapa förvirring helt klart, va? Ni såg ju den här bilden på den här världskartan till exempel. Det var ju från det nya Marina museet i Helsingör, som är en fantastisk byggnad. Men det är en lång korridor där båda väggarna är belysta av jättemycket grafik, och man blir ganska bombarderad av stimuli. Det är också en fråga att ta ställning till. Jag tror inte risken är lika stor ute i naturen, men vi vill inte kanske hamna där. Ja. Hej. Sindre Magnusson heter jag. Och jag tänkte en variant till, det är ju att man använder till exempel medieglasögon och annan avancerad teknik, men stoppa bara in autentisk live-verklighet i den. Så i naturskyddsföreningen i Ystad till exempel ska vi köra i början på april sjöfågelskådning med medieglasögon i naturen. Så att där är det reality, fast high-tech. Natural high-tech reality. Så att det är liksom en, ja, ytterligare något visst eller variant för det här. Jag har kört mycket med mikroskop också, med webcam som man stoppar in i träd eller i nystackar och så vidare. Va? Så att tippa det inspelade när det går och kör verkligheten istället. Låt verkligheten förstärka sig själv. Alltså det vill säga, prylarna vi använder kan plocka upp det vi har runt omkring oss, och så tittar vi på det istället för att vi producerar. För det var en sak som jag inte riktigt tog upp heller på den här bilden om kostnader, att mycket av det vi ser av de här miljöerna är ju väldigt mycket kostnadsproduktion i innehåll. Så det är ett väldigt fint sätt att faktiskt komma ifrån det, att vi har ju väldigt mycket innehåll omkring oss redan. Och vad är det vi ser då när vi undersöker det närmare? Vi ser kanske nya saker. Jättebra synpunkt. Ja, visst. Jajamän. Skärmar som funkar i dagsljus. Du var inne på det lite grann. Inte mycket på det detaljerna, men kunde få en sammanställning av tips och sånt. Därför att, ni får definitivt inte missa Oskars presentation imorgon om e-papper. E-bläck, för det är ju väldigt spännande. Det är alltså ytor som fungerar i fullt dagsljus, som inte är reflekterande. Problemet med de här telefonerna när vi går ut är att vi ser ju bara oss själva möjligen på skärmen många gånger. Men de här ytorna är alltså matta. Och det är mycket intressant. Interaktiva aktiviteter, någon guide och ja, behöver ha någonting man ska visa upp. Det är den här nya. Funkat med gamla, ja, det har fungerat hjälpligt. Om man bygger huvar och kapslar in, så kan man fortfarande se, men om man inte har råd med den. Men den nyare tekniken, LED-tekniken, är ju sån att den har ett helt annat. Du kan alltså ställa in färgtemperatur och styrka på ett helt annat sätt än du har kunnat tidigare, och få en väldigt bra utomhuskvalitet. Jag hoppas att Oskar kommer att nämna en del av varianter på de här e-bläck, digitala bläcket. Väldigt kul teknik framför oss. Hur många av er surfar på nätet med era, hur många har smarta mobiltelefoner förresten? Eller hur många har inte, ska man kanske fråga. Hur ofta
Tittar ni på nätet med den? Alltså typ surfar eller kollar e-post eller skriver på Facebook? Eller? Är det varje dag? Hur många gör det varje dag? Ja. Det här är ju en ledande fråga när vi ser en sån här bild. Det här är alltså från Internetstiftelsen som varje år sammanställer surfvanor hos personer i Sverige. Och den här kurvan visar att när de här nya smarta mobiltelefonerna började säljas på marknaden så ökar också användningen av internet på mobiler kraftigt. Och det är en kurva som är på väg uppåt fortfarande. Den planar ut något, men det här är alltså, säger någonting om faktiskt de här sakerna som jag exemplifierat nu är ju på något sätt alla knutna till nätet. Sociala medier, vi hämtar information via datorn, via laptopen, vi är inne i en utställning, det kommer information via skyltning, vi försöker guida besökare med QR-koder, det går också till webbaserade resurser och innehåll. Internet här är ju den gemensamma nämnaren för nya tekniken. Och ska man prata lite grann, jag ska avsluta lite grann med små korta tips kring vad man kan tänka på. Men innan jag kom hit så roade jag mig med att titta i en sån här liten valideringswebbsida där man kan testa om en hemsida är responsiv för en mobil. Känner ni till begreppet responsiv webbplats? En del av er känner till det. Det är alltså så att mycket fokus på mobiltelefoner är ju appar. Att man laddar ner små program. Men tack vare programmeringen och tekniken i telefonen så kan man nästan skapa väldigt snarlika appfunktioner genom endast använda webbsidor. Och det betyder att folk behöver inte ladda extra saker för att få saker att fungera, utan de kan använda sina webbläsare för att ändå få webbappar. Och att vara responsiv är en bra början. Och jag tittade här och såg att ja, en god bit av de svenska naturen har responsiva webbplatser. Det vill säga att de går att använda i en vanlig smart mobiltelefon. Men över hälften har inte det, och det betyder att era besökare som i allt högre grad surfar på nätet med sina telefoner hittar inte kanske så lätt på era sajter och får inte den information de skulle vilja ha eller behöva och kan inte ta del av era material ni lägger på hemsidan så lätt. Så skulle jag egentligen föreslå någonting, för det handlar lite om också hur man ska kunna hitta enkla lösningar. Du nämnde Per också att det pågår ju satsningar nationellt att erbjuda plattformar för förmedling, så skulle jag ändå satsa på att se internet som en stor burk. Att det är därifrån vi drar innehåll. Och då kan man jobba med... Ja, nu har den bilden hamnat lite snett. Ja, jag visste det. Ja, hallå. Jag är Kristoffer här från Naturkartan. Jag är lite bevandrad inom applikationer och webb och så där. Jag har jobbat med det hela mitt liv. Och jag vill bara förtydliga det. Just responsiv, det är ju så att säga ett sätt för olika enheter eller för att anpassa webbplatsen efter de enheter man jobbar med, mobil och surfplatta och vad det nu kan vara. Det kan vara till och med vara klockor och så vidare. Så att säga. Men det ska inte förväxlas med den teknik som ligger till grund för hur man utvecklar någonting som kan synas vara så kallade native applications. Man kan alltså utveckla appar på olika sätt. Man kan använda webbmetodik, man kan också använda native applikationsmetodik. Och jag kanske inte ska gå djupare i tekniskt sätt så att säga, men det i sig har ingenting med den responsiva gränssnittsdesignen att göra. Så att själv jag tycker det är jättebra att man på ett enkelt sätt kan göra så att säga, webbplatser dugliga ska jag säga för en mindre enhet i form av ett responsivt gränssnitt så att säga, men du får ju inte funktionaliteten. Jag tror till exempel alla som har Spotify i sin, det är ju inte en responsiv så att säga, utan, men den bygger på webbteknologi och inte native applikationsteknologi. Mm. Till exempel. Det finns många sådana exempel. Så att vi som är lekmän, vi kan inte se med vårt blotta öga huruvida det är en native app eller en webbapplikation. Man kanske inte behöver det heller om fokus nej, är på det. Är helt, tekniken är helt irrelevant. Nej, men just om man säger med responsiv så det är ju, det är bara för att få gränssnittet att fungera för olika typer av enheter, men funktionaliteten är högst begränsad kan man säga. Ja och nej. Om vi ser till hur vi ska inte fastna i det för det blir för tekniskt, men du har helt rätt och tack för den kommentaren i alla fall. Jag vill bara visa på några enkla resurser. Mycket av det har ni redan pratat om, den här vevlådan till exempel. Och på tidigare seminarier, så att jag är ju lite ny här så att det här blir säkert dubbel information, men och många av er kommer ju från länsstyrelser och kommuner där man inte bara kan automatiskt hoppa ur den jackan och gå in i en ny webbplats. Men har ni hört talas om WordPress någon gång?
via wordpress.com så kan man alltså registrera en egen gratis webbplats och där lägga in innehåll. Man kan också ladda hem hela den här programpaketet som ett publiceringsverktyg, för det är kostnadsfritt. Och då kan man då installera och välja just sådana här responsiva mallar för att få er sida att fungera i både telefoner och i datorer. Och det roliga med WordPress är att det är alltså en hel mängd människor som sitter och utvecklar gratis tillägg till WordPress. Man kan då fint skapa sådana här kartor där man lägger in trådar in kanske vandringsleder eller kanske observationer eller kulturhistoriska miljöer och liknande och föremål. En annan sak är att man kan utnyttja nätet för den strömmande tekniken ljud och bild. Här finns ju gratis webbplatser för att lägga upp ljudguider online som man då i sin tur kan länka in till kartor eller webbplatser helt utan kostnad. SoundCloud, Mixcloud. Man kan också använda iTunes som är för personer som använder iPhone, vilket är en stor del av marknaden, för att sprida sina ljudguider på det sättet. Så ju fler platser man finns på, ju större är också chansen att folk idag kan använda materialet. För att utvecklingen har lett till en så att säga, fragmentering av teknik. Vi har Windows Phone, vi har Android, vi har Apple och vi har en hel del andra mellanformat. Så det är viktigt att synas på olika platser. Har ni sett, fick ni den här julklapp? Den här kostar 29 kronor. Det är alltså sånt här VR-glasögon i kartong. Och ni kan, om ni har en ganska modern mobiltelefon från förra året till exempel, själva filma VR via att ladda hem en gratis app och sen publicera det direkt på YouTube, som har anpassat sina filmer nu för just såna här VR-filmer. Och man kan jobba med skolgrupper. De här kostar 29 kronor. Det räcker till en klassuppsättning. Man kan då förutsätta att man har mobiler också, för det krävs ju för att se innehållet. Och de kostar en slant, men 29 kronor i alla fall. Ganska billigt. Det här med QR-koder är väldigt omtalat på många sätt. Det är en väldigt smidig och rolig lösning. Det fungerar inte för alla användare. Turisterna i Stockholm till exempel, där var det ju majoriteten som aldrig ens kände till eller hade använt sånt här tidigare. Och det var lite tråkigt med tanke på de skyltarna som fanns där, där man förmedlar innehållet via QR-kod. Men en sak som jag är att tänka på är att när ni skapar QR-koder så kan ni använda er av adressförkortare, för då blir koden renare och enklare för användaren att läsa av. För vid en lång adress, om det är en lång sån här kommunal eller databasgenererad 6, 7, 8, det blir väldigt knöliga koder. Och då kan man använda till exempel bit.ly som är en sån här gratistjänst för att förkorta adressen. Ja, här har vi den favoriten och vevlådan. Det finns olika typer av utomhusstationer. Här har vi då solcellsdrivna saker. Och här är en härlig grej från Holland. Det är en fotpumpdriven ljudstation som finns ute i utomhus. För den är rustik, utvecklad för kyla och fukt och vandalangrepp. Och den här tekniska utvecklingen som vi pratar om nu, jag skrev små plånböcker, men faktum är att de senaste 10-15 åren så kostnaden för teknik sjunker kraftigt. Saker som kostade kanske mellan 80-100 000 ligger under det, ja, hälften av den kostnaden. Så de här VIV-stationerna, det här är inte jättepengar i ett projekt egentligen. Det är inte 100 000-tals kronor. Vi kan få 5 sådana här utan problem för en smidig peng. Och jag kommer finnas här idag på utsidan och prata. Och är det någon som är intresserad av att veta lite vad det här är och hur den funkar, så kan ni prata med om den. Jag har en snabb fråga. Jajamän. Internet of Things. Ja. Har du sett exempel på att jag kommer att bli naturrummet? Internet of Things i naturen. Jag kan upprepa. Internet of Things är en trend som har pågått nu något år och börjar öka. För att det, just med anledning att du säger att det är så billigt att lägga ut uppkopplade en små mikroenheter i olika sammanhang, olika kontexter i naturområdet. Man kan mäta fuktighet, man kan mäta massa olika saker. Jag har sett om du har några konkreta exempel på. Ja, det är väl närmast också sensorerna för luftfuktighet och den typen. Tack så mycket. Den typen av teknik har jag sett exempel på, och som handlar om att kanske läsa av djupet i swimmingpoolen eller om julgranen är tänd och så vidare. Jag har inte sett några tillämpningar som är egentligen friluftsfrämjande tillämpningar. Nej, alltså, det är så kallad spetsteknik, alltså, det är i sin linda. Man har pratat om detta ganska länge med smart objects, saker som har teknik i sig och kan fungera mot internet, men tyvärr har jag inte sett exempel på just det du frågar efter, men
Vi kan väl ta med oss det. Är det någon annan som har sett exempel på det här? Eller? Ja, det kan man väl kalla det, ja. Om användaren kan kommunicera med kameran i tvåvägsformat, att du kan styra kameran så att du väljer att nu vill jag titta på det måsredet här eller den grodan, då är det en så att säga en smart sak. Men är det bara en statisk kamera som visar en bild, så kanske den inte är klassad som en sån här Internet of Things egentligen. Utan jag tror att det handlar om att vad man pratar om Internet of Things är att man till exempel ska, ja, saker man använder i det dagliga ska tala om att ja, kylen säger det är slut på mjölk och såna saker, va. Men det gör ju kanske oss dumma, jag vet inte. Kylskåp blir smart och vi slutar använda våra hjärnor. Det är, tillämpningarna jag har sett hittills är inte så imponerande i mitt personliga fall. Här ska vi se som avslutning. Ja, du tycker det här filmen. Bara. Tryck på musen. Jaha. Musen här. Detta är alltså från ett forskningsprojekt, ett brittiskt-italienskt forskningsprojekt som...